Ja, men tjena, tjena. En kort uppdatering från TV Team Sweden. Här är jag på Visingsö. Här bak någonstans ser ni en skånsk flagga viftandes utanför ingången. Ja, en svensk vimpel också, men ja, det är lite mörka moln på gång in. Men i alla fall så är det ju måndag och då har vi varit här ett tag. Spånhults lyxhotell. Höll jag på att säga, men det var en herrgård som var fantastiskt fin. Ni kommer att se det när jag lägger ut ett program sen om vart jag och lilla Anna har varit de här dagarna. Ni som följer min kanal av det skälet. Tommy här, knapptryckar Tommy, som bor med min mor Louise en 35 år tillbaks. Eller gifta höll jag på att säga, är de väl? Ja, de har bott på många ställen, men de bor i Tyresö nu. Han är någonstans, ska vi se här. Ja, han är där någonstans enligt Tommy. Knapptryckar Tommy i Tyresö då. Håkan har träffat honom och såklart även då Ulf Beijer. Där kommer en sånt här remmalag med hästar. Jag vet inte om ni ser det där, men kommer väl pysa förbi där bak vid husknuten typ nu snart. All right, jag tar väl en sån här liten bärs och säger skål och hej leverpastej. Jag vill bara säga att vi har en fantastisk tid. Men att jag även såklart vill säga någonting om Christer. Jag kommer säga så här idag. Jag blandar mig inte i gällande de kanaler som Christer är så kallat i otid med. Fade med, eller vad man vill kalla det för. De har bland annat klippt in mig sista tiden. Någon gång. Och jag fick väl en del beröm och del kritik. Jag bad om ursäkt i kommentatorsfältet. Det var för tidigt av mig att spekulera i att de tre skulle vara den här kanalen Arkiv X. Jag vet fortfarande inte vem som är Arkiv X, men jag sa det att jag trodde det var de tre. Men jag hade fel. Så vad jag säger nu, det är att vi som åtminstone vet att vi är ett gäng kanalinnehavare som... som är sams och som träffas, som ni ser, är utlandssvensken, Mattikainen, Håkan Bergmark, Öysten och jag, Sheriffen, Morgan, tittare som Stefan Pettersson och många, många andra. Vi vill precis lika mycket som alla andra vettiga människor att det ska gå väl för vad som än nu har hänt med vår vän Christer Begander. Det finns ju en då, jag säger inga namn där längre. Men som bör känna till att jag har talat in meddelande till Christer Begander i stort sett varje dag sedan han försvann. Nästan till varje dag. För att dokumentera mina känslor, våra tankar och att vi absolut inte är emot att samtala eller göra någonting med den personen som har tagit på sig uppdraget att vara chefspolis, detektiv och kontantinsamlare. Vi har skickat mejl, jag har skickat mejl. Och försökt få till ett samarbete, i alla fall hjälpa till. Varför inte hjälpa till, menar jag på. Men vi får inte det. Vi är lika exkluderade av den personen. Vi är satta i frysboxen, man kommer aldrig tillbaks. Vi räknas in till folk som han censurerar nu. På livechattar, på vanliga kommentatorsfält. Censurera, censurera. Ingen som inte tycker som överste konstapel, detektiv, får komma till tals. Därför har jag dokumenterat våra tankar och våra känslor i mina meddelanden till Christers Skype bland annat och annat som jag haft kontakt med honom. Det är ingen som ska tro att vi tycker illa om någon här. Vi misstänker inte Christer för någonting. Vi vet ingenting. Vi har hört rykten om han och honom och familjen och frun och barn och Filippinerna och Thailand och Sverige precis som alla andra. Men vi dömer ingen utan bevis. Den enda som dömer här, det är den personen som har tagit på sig uppdraget att så kallat hitta Christer. Som då antingen är, enligt vad personen säger, borta. Kan vara inlåst. Vi ska hitta honom. Jag ska ta tag i det här med, om det så är högt uppsatta åklagare, poliser, militärhjälp. Han ska fritas. Fritas ifrågasätter vi oss då. Och sen så säger han att jag kommer inte längre göra avsnitt. Men vi då? Vi som också har intresse, ska vi bara spekulera som han säger? Ska vi bara tänka högt?
Varför inte skicka en mail till oss och säga, det här är vi håller på med. Samtala inte ut på era kanaler om det här. För jag är i kontakt med hans bror, hans fru och dem och dem. Och det här, det är känsligt. Att bara säga det utan minsta infallsvinkel, utan minsta bevis, känns för mig och de jag samtalar med väldigt märkligt. Och till Big Mac och ni andra som har skrivit Sassa Brassa, vad det nu heter. Varför drevar ni mot honom? Vi drevar inte mot någon. Vad är det för jävla ord ni har lärt er på någon annan kanal? Vem är det som drevar? Vi har försökt samarbeta med den som har tagit på sig uppdraget. Men vi är dissade. Vi är satta i frysboxar trots vi inte har gjort någonting. Vi blir hånade, vi blir förtalade, vi blir förlöjligade. Och dessutom läggs det till att men Christer kommer tillbaka så jag sitter här och vi kommer prata om det här. Då kommer han att få reda på allting. Christer känner väl mig? Han känner ju Håkan, han känner ju Mattikainen, han känner ju Öysten, han känner ju Sheriffen. Det är ju ingen av oss som Christer hade något otalt med innan han försvann. Och därför har jag gjort så och andra också som jag vet. Pratat in medlemmen till Christer, skrivit mejl, dokumenterat våra tankar, våra känslor om att vad är det som har hänt? Det här är ju fasansfullt ju. Klart att alla vill att han ska komma tillbaks. Hans fru säger i samma andemening som utredarchefen här då, säger att han är inlåst. Han kanske är drogad, han kanske är slagen, vad vet jag? Och då säger frun, han är, det är ingen fara med honom. He's okay, he's good, han är bra. I samma andetag som hon säger det, pratar vi alltså om en fritagning motsvarande kidnappning. Jag har sagt rakt ut, jag kommer stå för det sen också, att jag tror och hoppas att han är häktad. För det är väl ändå någon sorts laglig grej om man är häktad och så utreds och så får man se om en person är skyldig eller inte. Vid Gud hoppas jag att han är oskyldig i sådana fall. Men kidnappad och hålls fången och sånt där, det är ju jättehemskt, det är ju helt otroligt. Vem kan tro att, jag menar, inte ens de tre, då vet ni vem jag menar. Och inte ens Arkiv X. Jag kan inte tänka mig att någon då skulle hoppas det har hänt han något riktigt illa. Hoppas han är det och hoppas han är det. Vad är det för människor som kan tycka så om en medmänniska överhuvudtaget, vem den är? Det är ju helt absurt ju. Nej. Det hade varit mycket bättre om den här utredaren hade förstått att ringa oss eller att mejla oss och säga vi tycker inte lika här. Jag satte er i min frysbox på grund av det, men nu är det viktigt. Nu är det liksom, nu är det strong arms ABC. Nu ska vi göra någonting för att hitta Christer. För att exkludera människor som har kunskap, som har vänner i Filippinerna, i Manila, som jag till exempel. Och många andra som har kontakter med UD och poliser och annat. Det är inte bara en som har det. Varför exkludera de andra kanalerna som den här personen som har tagit på sig utredningen då själv? Han vet ju att Christer gillar oss också. Jag gjorde som sagt Palme säger fel där ofta. Jag gjorde ett Trump-avsnitt med Christer bara dagar innan han försvann. Varför skulle vi inte vilja ha tillbaka honom? Att lägga sig i affärer eller andra privata åtaganden till exempel mellan folk och mellan kanaler. Vad är det för stil när man dessutom har helt fel och inte vet någonting? Det är ganska intressant. Men jag säger samma sak som utredaren. Jag hoppas verkligen att Christer kommer tillbaks. Jag hoppas att han kommer att vara i god form så snart som möjligt. Att han kan förklara vad som har hänt. Om han sen vill trappa ner sin kanal, om det är någonting annat som har med det att göra. Om det bara har med hans familj att göra. Om det har med hans affärer att göra. Jag pratar varje dag med mina kanalvänner. Och jag pratar med Christer var och varannan dag på hans Skype. Pratar in i medlarna för att han ska kunna hänga med i efterhand. Om han så vill. Han kanske bara raderar och skiter i allting. Men vi tänker inte låta oss bli smutskastade av en person som inte har rätt att smutskasta oss. Vi vill inte ens honom något illa. Jag kan säga till skillnad och mina kanalvänner kan säga till skillnad från den här personen som är då alltså chefsutredare här. Typ har han tagit på sig själv då. Vi vill inte dig något illa. Vi har inga intressen av att tjata oss in på din chatt. Eller om du tror vara med på din kanal. Helt ointressant. Jag har min egen kanal. Vi har våra egna kanaler. Vi behöver inte din kanal. Men att ha lite folkvett. Och visa oss och visa alla andra att du är en vuxna i rummet då. Du är ju bara tvärtom. Du är ju bara barnungen som liksom sätter folk i frysboxar. När en nära vän har försvunnit. Gör man så? Ingen jag pratar med tycker att man gör så. Och det är tusentals. Och de som frågar på din kanal som eventuellt hör det här. Nej, vi drevar inte mot dig. Vi drevar inte mot chefsutredaren. Det är tvärtom. Det är vi som är satta i frysboxen. Vi har sträckt ut vår hand, vår öl, till chefsutredaren och sagt vi ställer upp, vi hjälper till. Vad vill du ha hjälp med? Nej, nej, nej.
Så där har ni svaret, ni som har frågat mig och andra. Varför drevar ni mot chefsutredaren? Mot personen, mot Mr. X? Nej, det gör vi inte. Det är tvärtom. Och det är vi, alla vi. Många kanaler och våra tittare vet ju att det är så. Men eftersom vi och våra tittare censureras på hans kanal, inte får live-chatta, inte kan chatta vanligt. Jag kan inte chatta. TV Team Sweden kan inte chatta. Jag kan inte svara på påhopp om mig. För då måste jag starta en fake-kanal. Som han sen ändå kommer att göra som man säger. Och sätta i frysboxen och blockera. Så att alla ni som följer chefsutredaren Mr. X i Thailand. Ni ska veta det. Vi har inget emot honom. Det är han som är emot oss. Peace, love and understanding.